Och vid naggen då. Prova en lite större kärne, kärne då. Jag har inte fått något än, men jag har inte varit här så länge. Jag var tillbaka där ute alldeles nyss. Tess hade något på, jag hade något på. Nilsson är bakis. Igår fick vi några fina pjäser faktiskt. Eller hur, Kjella? Ja, absolut. Vi har flyttat oss lite bort över nu åt höger på den här sjön. Stornaggen tror jag att det är. För att testa ifall vi kan få några lite större bitar. Det gav inte så mycket där borta, det vi satt tidigare. Det gav inte ens någonting, ingen abborre, ingen öring. Men vi har sett att det vakar här lite grann, så vi testar att slänga ut flötena här då. Även spinn har inte gett någonting, ingenting alls, inte ett hög. Inte ett bottennapp på det. En spinn är den gamla spinnaken. Men man kan ju testa här också, som sagt. Det är nya marker då. Nya fiskemarker. Det vakar för fullt här ute, det är tre vak som man ser nu. Håv. Bra håv. Oj, vad fint! Järn. Kom här och ta i kameran. Nej, den trasslas i hoven. Ja, vad fint han hoppade. Grejerna funkar i alla fall, det är viktigt. Lossna han. Oj, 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 vilken jävla fint. Nej! Nej! Syn. Satan. Han stor. Ja, fint. Det finns ju fisk här, det är bevisat nu så att säga. Och det var den större kalibern, eller ja, större och större. Det var inte en 16 kilo direkt. Men det var ju runt, ja, vad kan man säga, runt kilot kanske. Det är bara en tidfråga, gubbar, innan vi har dem. Det vet man direkt att det är så. Det var inte en pilsen fel. Så att här skulle jag äta korv och jag fick en fisk här på flöte och åkte ner dem. Jag är inte riktigt hemma på vad det är för något. Om det är en id. Nej, det är det inte. Vad fan kan det vara för något? Ryset kanske? En fisk i alla fall. Vet ni så kan ni säga vad det är. Hörs.